Alla borde regelbundet spola ner dessa tre saker i toaletten. I den här korta videon kan du ta reda på exakt var och vad det faktiskt gör för dig. Först måste du öppna din cistern. För att göra detta ska du trycka tryckplattan uppåt och sedan dra den uppåt mot dig. Du ska också öppna dessa två blå reglage en gång och sedan trycka in dessa två vita spakar i mitten. Nu kan du också ta bort den här svarta plattan, sedan måste du ta bort den här vita plattan. Här hittar du två krokar upp till som du helt enkelt måste trycka ner. Och du kan också ta bort dessa mot framsidan, för det är där vi vill komma åt cisternen. För även om du rengör din toalett regelbundet, finns det mycket kalk och smuts kvar i cisternen och du spolar tillbaka det i toaletten varje gång. Och den första ingrediensen du behöver för att åtgärda detta är vatten. Vi behöver 900 ml av det. Vi behöver också den här ingrediensen. Det här är vanligt diskmedel. En matsked av det här räcker. Sen behöver vi det här vita granulatet. Du ska tillsätta 100 gram av detta till vattnet och diskmedlet. För övrigt är detta citronsyra. Du kan också få detta från min butik. Du hittar länken i videobeskrivningen nedan. Rör nu ihop allt väl tills citronsyran har lösts upp. Nu ska du aktivera spolningen en gång genom att trycka in den här spaken. Medan allt vatten rinner ut ska du nu snabbt hälla den här blandningen bakom den så att du har den i cisternen medan cisternen drar nytt vatten. Och du ska nu lämna den där i minst en timme. Du kan också låta den vara kvar i några timmar. Under tiden kan du återmontera allt som du gjorde tidigare. Se till att du inte justerar något här och att allt är riktigt tätt igen i slutet. Nu är det bara ett viktigt steg kvar. När tiden är ute ska du spola toaletten en gång. Då spolas hela blandningen ut ur cisternen och därmed all smuts och kalkavlagringar. Det är bäst att göra detta varannan månad så att din cistern alltid är ren och fin. Eftersom detta vatten alltid rinner ut i din toalett kommer den också att bli betydligt mindre smutsig. Vill du veta 8 andra rengöringsknep som alla borde känna till men som nästan ingen gör? Klicka då på videon som du ser på skärmen. För där ska jag visa dig.